tusen velsignelser vid deg å stikke. Jeg tenker du på alt hva din Gud kan forma. Himmel og jord, himmel og jord.
løfte opp stemmen vår litt i ham. Takk ham. Jeg har lyst til å bare løfte opp stemmen din og takk ham. Takk ham for hans nåde. Takk ham for hans godhet. Takk Jesus. Takk Jesus. Jeg er deg. Takk for din nåde, takk for din godhet, takk for din barmhjertighet, Gud. Du din nåde, bare til evig tid. Takk for din godhet, skal dere få være med og be for hans. Så vi takker deg, Gud, for hans. At han er her hos oss på Oase i Norge. Og vi bare gleder oss til å høre hva du har å si til oss, Gud. Og la han bare få stå der i flyten fra deg, Gud. Fra ditt hjerte og til våre hjerte. Og bare velsigne han. Amen. Du kan lese nesten direkte, så du kan ta med dig i norske bibelen. Ja, roligt för mig att få vara här. Tack för den underbara bönen. Jag är från Sverige. Och talar ett annat språk som heter svenska. Men det fungerade förra året, så jag tror att ni ska förstå huvuddelen av det jag säger i år också. Och säga något ord som låter lite märkligt för er, så kan ni ju bara säga till. Det brukar ske genom att ni skrattar. Så det... och vi ska läsa ur det som ska bli dagens text här. Det handlar ju om den första kärleken till Jesus. Och vi ska läsa ur det kapitel där man just kan läsa mycket om vår kärlek till Jesus. Och Jesus kärlek till oss naturligtvis. Johannes 21, och vi ska börja med att läsa de första, vad var det jag sa till det här nu? Första tre verserna. Det gick slik till Simon, Peter, Thomas som blev kallt tvillingen. Nathana från Kana, Galilea, Zebedeus-sönerna och två andra av disciplinerna var samma där. Simon och Peter säger till de andra: Jag är glad att du fiskar. Vi blir med, sa jag. Vi gick att se och steg i botten. Men den natten fick vi ingen till. Tack. Jajamän. Och jag försökte komma på en liten bra rubrik för de här första tre verserna. Och då kommer jag att tänka på titeln på en väldigt djup film som heter Back to the Future. Du kanske sett den djupa filmen? Det kanske inte är så djup nu. Och översatt till svenska blir det ju Tillbaka till framtiden. Och kanske kan man använda det som uttryck för var Petrus och de andra apostlarna befinner sig i sin vandring med Jesus när vi kommer in i det här kapitlet. De har fått kallelsen från Jesus. Det fick de 3,5 år tidigare. Och alla apostlarna, de hade en sak gemensamt. Och vet ni vad det var? Ja, flera saker, de var alla judar till exempel. Men en annan sak gemensamt, det var att alla var precis lika förvånade över att Jesus hade kallat just dem. De var precis lika förvånade. Ingen trodde att Jesus skulle kalla just dem. Men det gjorde han. Och så fick de ju vara med om 3,5 år som kom att förändra hela mänskligheten. Och det var en enorm resa på många olika sätt
som de fick vara med om. Och så känner vi till hur det gick för Petrus precis innan Jesus korsfästes. Hur Petrus förnekade Jesus 3 gånger. Och sen står det så starkt i ett av evangelierna att precis när Petrus hade förnekat Jesus 3 gånger så vände sig Jesus om och såg på Petrus. Han var redan fängslad. De kunde inte prata. De kunde inte spendera någon mer tid tillsammans, utan Jesus bara vände sig om och såg på Petrus. Och vi vet inte hur han såg på Petrus. Men jag tror inte det var dömande. Jag tror inte det var hårt. Men där ju fanns ju Guds egen kärlek och Guds egen smärta över att alla människor sviker honom, lämnar honom, överger honom. Och den blicken fick Petrus med sig. Samtidigt som jag är övertygad om att Jesus på samma gång tittar på Petrus just i det ögonblicket med en kärlek som är större än allt. Men för Petrus vart det ju en oändlig smärta. Och det står i texten att han gick ut och grät. Det var smärtsamma tårar. Och Petrus trodde nog då att allt var över, allt var slut. Men så vet vi hur det gick. Jesus dog och han uppstod. Och det står faktiskt i första Korintsebrevets 15:e kapitel att Jesus mötte Petrus på tu man hand samma dag som han hade uppstått. Innan han visade sig för alla apostlarna inklusive Petrus. Och vi vet ju inte vad Jesus sa till Petrus när han mötte honom mellan 4 ögon på tu man hand. Men jag tänker att det är ett uttryck för Jesu enorma kärlek. Att han ville möta Petrus, just Petrus. Bara Jesus och Petrus. Han ville ge Petrus det. Eftersom han förstod någonstans hur ohyggligt det måste vara för Petrus att börja höra budskapet om att Jesus var uppstånden och samtidigt tänka på att han själv hade förnekat sin mästare så tydligt, så starkt. Och vi vet som sagt inte vad Jesus sa till Petrus, men jag kan tänka mig att han använde samma ord som han använde gång på gång när han mötte apostlarna som uppstånden. Det står till exempel i Johannes 20, kapitlet innan det vi kommer in i, att när Jesus såg apostlarna, mötte dem som uppstånden, så sa han frid. Och sen visade han dem såren. Såren. Alla såren. Och frid på hebreiska, det är ju shalom. Och shalom översätter vi ju med frid, fred. I Israel så säger man ju ofta det istället för hej. Eller hur? Shalom, shalom. Och samtidigt så betyder ju shalom mer än bara frid och fred. Det är stort nog, men det betyder ännu mer. Man kan ju använda det än idag om man är på en restaurang i Israel och ska betala. Nu ska ni få en liten kurs här så ni kan bete er bra på en restaurang i Israel. Det här är enkelt. Då säger man Anachnu rotzim lishalem bevakesha. Enkelt. Och det man säger helt enkelt är att man säger vi skulle vilja shaloma. Och shalom betyder alltså frid, fred, men det betyder också betala. Det är inte frid, det är inte full fred förrän priset är betalt.
Så det Jesus sa till Petrus förmodligen och till apostlarna, inklusive Petrus, när han visade dem såren, det var att han sa shalom, det är betalt. Tror du det var ett gott budskap för Petrus? Och nu har vi stigit fram ett par veckor till i tiden och vi kommer till den här texten där apostlarna om igen befinner sig tillbaka vid Genesarets sjö. Och på ett sätt är det tillbaka, för det är ju platsen där de har växt upp de flesta. Och det är platsen där de var med Jesus innan allt det hände som hände i Jerusalem. Så på ett sätt är de tillbaka. Men på ett annat sätt så finns det någonting som har med framtiden att göra. Och det har koppling till varför de befinner sig där just nu. Och där fanns en liten fråga. 17 poäng för rätt svar. Varför befann sig apostlarna tillbaka till Galileen? Tillbaka vid Genesarets sjö? De hade inget bättre för sig. De tyckte det verkade kul. Den djupaste anledningen är att Jesus själv hade befallt dem att gå tillbaka till Galileen. Det står ju det när Jesus visar sig som uppstånden. Både Jesus och änglar hälsar via kvinnorna som mötte Jesus som uppstånden att gå nu till apostlarna. Och så hälsar de att de ska gå till Galileen. Där ska Jesus visa sig för dem. Och jag menar, det här är ju lite märkligt eftersom samma dag skulle ju Jesus visa sig för apostlarna i Jerusalem. Ändå säger Jesus innan han visar sig i Jerusalem för apostlarna att de ska gå till Galileen sen, för där ska han visa sig för dem. Och det ger oss anledningen till att de befinner sig nu tillbaka uppe i Galileen. Och det är ett mycket populärt ord på 2000-talet. Anno 2014 i Sverige i alla fall. Jag vet inte vad det heter på norska, på svenska heter det lydnad. Vad säger ni? Lydighet. Lydighet. Det är inte så populärt i Sverige faktiskt, 2014. Jag vet inte hur det är i Norge, om det är ett inneord, lydighet. Men det är själva anledningen till att de har kommit tillbaka till Galileen. Lydnad, lydighet. Och det här kan vara en påminnelse till dig. Det är som att Gud kanske understryker det här ordet i ditt liv idag. Inte hårt och inte kallt och inte dömande, men ändå där att en nyckel i våra liv som kristna är lydighet. Amen. Att vi befinner oss där Jesus vill att vi ska vara. Och jag vet inte hur det är med dig, men när jag kommer upp till Galileen, många här som har varit vid Galileen? Ja, det är det ju. Det är ju 51,3%. Och när jag befinner mig uppe i Galileen, då har det med, att göra med ni vet, att stiga upp på Herrens berg. Det är fantastiskt. Jag har liksom lämnat Sverige bakom mig. Staden jag bor i Sverige heter Mölndal. Hur karismatiskt låter det? Eller? Men jag har liksom lämnat vardagen bakom mig och så är jag uppe på Herrens berg i Galileen. En svensk pilgrimsledare berättade för mig att en kvinna som kom till Genesarets sjö som pilgrim med en bussresa, hon blev så gripen så hon vägrade åka med bussen därifrån. Hon stannade kvar. Men för apostlarna så var Galileen det minst exotiska i universum. Men det var där de hade växt upp.
Det fanns ingen trakt, ingen område som de kände så väl som just exakt dit Jesus hade befallt dem att gå. Och det är också intressant det här som står i texten, en formulering. Det står ju så här i början av Johannes 21:1. Därefter visade sig Jesus, och så står det, en gång. Ännu en gång. Och jag tänker att det här, det är en hälsning till dig och mig. Kan det vara så att Gud den här morgonen talar om för dig att efter den här konferensen så ska du dra till ditt Galileen? Och det blir ju liksom din hemort, eller hur? Tänk på en väldigt vanlig plats. Jesus ska visa sig än en gång för dig vid köksbänken. På vägen till arbetet. Vid ditt arbete. Precis där är din vanliga vardag. Det är det apostlarna drar upp i lydnad till. Och sen står det ju då att de ger sig ut och fiskar. Och det är ju härligt med olika utläggningar. Det tycker jag är härligt när folk hittar olika trådar i Bibeln. Så det är bara rikedom. Och jag är ju av judisk släkt på pappas sida. Man brukar säga två judar, tre åsikter. Så det är helt okej. Men jag kanske har reagerat lite grann när jag liksom har hört ibland människor som lite grann, ni vet, säger ni raljerar på norska? Man make fun of. Kvarulerar, där lärde jag mig ett nytt norskt ord. Harselerar. Sa jag det rätt? Harselerar. Ja, över att Petrus och de andra ger sig ut och fiskar. Och man liksom säger, ja, men det är liksom typiskt oss människor, typiskt att vara lite förvirrad sådär. De ger sig ut och fiskar, liksom. De lite förvirrade och lite naivt. Men jag tänker att, jag tycker apostlarna här är en förebild för oss. De går upp till Galileen, till sin vardag, i lydelse, i lydnad. Och sen gör de det gamla vanliga, men de gör det på ett nytt sätt. För de har en förväntan på att Jesus ska visa sig än en gång. Och det har de för att det är Jesus själv som har kallat dem att gå dit. Amen. Och då tänker jag, när du kommer från den här stävnen, konferensen, och du kommer hem. Jag tror Jesus vill visa sig för dig än en gång. Han gör det säkert här under den här veckan. Men när du drar hem ska du dra hem med förväntan. Och jag bara säger, leve det gamla vanliga. Halleluja för det gamla vanliga. Eller hur? Kan du känna halleluja? Jajamän. För att det är något underbart att göra det gamla vanliga om vi gör det med en förväntan på att Jesus ska visa sig och i lydelse för att han själv har kallat oss dit. Nu ska vi läsa text igen. Välkommen upp. Och nu är det vers 4-9. Och jag har kommit på en fantastisk rubrik. Jag är mycket imponerad av mig själv. Mannen på stranden. Tack.
en urgammal tradition. I princip hela vägen ner till Jesu tid för 2000 år sedan pekar ut en plats strax väster om Kapernaum som idag kallas för Tafka. Det betyder sju strömmar. Vid den delen av Genesarets sjö flödar det ut strömmar från bergen ut i sjön och gör vattnet näringsrikt. Och än idag kan du se hur fiskare fiskar vid Tafka. Nu befinner sig apostlarna en bit ut i sjön vid det första gryningsljuset. De har fiskat, kastat ut sina nät hela natten. De har inte fått någonting. Jag vet inte hur många här inne har sovit över 8 timmar i natt. Inte jag alltså. Ja, det var 3. Grattis. Hur många har sovit 6 till 8 timmar? Ja, nu börjar det likna någonting. Härligt, grattis. 4 till 6 timmar. Underbart, jag frågar inte mer nu. Men tänk nu på apostlarna. De hade sovit 0 timmar. Och kastat ut sina nät. Och kastat ut näten. Och kastat ut näten. Och ni vet vad de gjorde sen? Sen kastade de ut näten. Och fick ingen fisk. I det gamla vanliga var det öken. Så kan det ju vara i det gamla vanliga ibland för mig. I Mölndal. Inget fel på Mölndal. Men ibland kan Mölndal kännas som ökendal. Och så ser de, inne vid stranden, står det en man. Och den här mannen, han tilltalar apostlarna på ett mycket märkligt sätt. För han säger, Johannes skriver på grekiska, det går ju tillbaka till hebreiskan. Men i den grekiska texten så säger Jesus, teknia mou. Och vet ni vad det betyder om vi översätter det till svenska? Det betyder mina barn. Och den speciella formen som används på grekiska här betyder inte bara mina barn, utan Jesus säger där han står på stranden och liksom de har en kar som står där inne, säga till dem mina små barn. Det är ju inte direkt normalt sätt att tilltala människor i samma ålder. Va? Så den vuxen kar där inne säger mina små barn. Men det är ju naturligtvis Jesu enorma kärlek som visar sig när han tilltalar dem på det sättet. Det intressanta som man då kan lägga märke till här, det är att de lyder honom. Lydelse. Fast de inte vet vem det är, så gör de någonting helt ologiskt. De kastar ut nätet på andra sidan båten. Det är ett märkligt sätt att tro man ska få mer fisk. Jag vet inte om du har testat det någon gång. Men det andra som är ännu märkligare, mina vänner, det är ju... De känner inte igen Jesus. De har mött honom som uppstånden redan. Och jag tror liksom inte Jesus hade på sig en mask så här, va? Eller hur? Det var samma ansikte, det var samma Jesus som stod där, inte så långt bort. Det var hans röst. Och ändå känner de inte igen honom. Och då måste man ju ställa sig frågan, varför känner apostlarna inte igen Jesus? Och jag har bara en liten tanke här. En liten tanke. Och jag ska ta med er på en av mina förvirrade dagar för att ni ska få dela den tanken. Jag är invald i Svenska kyrkans kyrkomöte. Det är liksom vår högsta beslutande organ. Jag vet inte vad ni säger på norska. Kyrkomöte, ja. Jag är med där. Jag är lite stolt över det. Jag förstår inte att jag blev invald, men jag blev faktiskt det. Och där på kyrkomötet så har vi väldigt många sammanträden. Säger ni så också? Sammanträden? Möter. Vi har många långa möter. Och det händer någonting med min kropp när jag har för många möter. Mina ben får liksom eget liv. Så jag måste hålla tag i benen, för annars springer de iväg med mig. Det är svårt att tro, men jag är en ganska ivrig person.
Och så hade vi haft massa möter och så plötsligt sa de att ni får ledigt nu i eftermiddag. Vi skulle få en hel eftermiddag fri. Och jag bara, halleluja, tack Jesus. Så. Och jag gick iväg och åt lunch. Jag menar, mina ben höll redan på att värma upp. Så, va? Och så bara kände jag så tydligt. Ni vet, ofta talar den heliga ande genom längtan. Säger ni längsel? Längsel, eller hur? Den heliga ande drar oss. Det är ofta så Gud talar till oss. Och jag fick en väldigt stark längsel. Att jag skulle gå och be. Och då var det så här att våra kyrkomöten hålls i Uppsala. Och där bodde jag som student i början på 90-talet. Och det betyder att när jag är på kyrkomöte får jag komma tillbaka till Uppsala. Och det är väldigt nostalgiskt för mig. Säger ni nostalgiskt? Ja. Så att jag visste precis vad jag skulle göra. Och jag kände längsel som jag tror precis var från Gud. Jag skulle gå till den skog där jag brukade gå och be. Och ni vet, jag brukade gå där många dagar och be i den här skogen. Och det hade att göra med tilltal jag fick från Gud en gång. Jag har länge haft väldigt dåligt samvete för att jag haft så dåligt böneliv. Jag vet inte om jag sa det här förra året, men jag har repetitionens nådegåva. Jag vet inte om någon känner igen sig, men jag har haft väldigt dåligt samvete och tycker att jag ber för lite. Och så har jag haft en väldigt, väldigt smal syn på bön. Att bön är liksom att man sätter sig vid ett bord. Man tänder ett ljus. Och så knäpper man händerna. Och så... Och jag älskar mina barn. Men problemet är att jag har 3 barn. Och när jag ber så händer det saker och ting. Jag hade i alla fall länge dåligt samvete för det här. Och jag tänkte, Gud vill verkligen skälla ut mig. Alltså Gud, han förbereder liksom en riktig, ni vet, här. Väldigt smart tänkt, eller hur? Och till slut nådde den heliga ande igenom. Och då upplevde jag att det var som att Gud ställde en fråga till mig. Och den fråga som Gud ställde, det var det jag sist av allt hade förväntat mig. Jag som tyckte att jag var så dålig på att be. Jag bad för lite. Och det var ju helt rätt. Så jag menar, jag bad för lite, men ändå. Vet ni vad den heliga ande ställde för fråga? I mitt hjärta kom liksom en fråga gång på gång. Och den var så här. Var någonstans fungerar ditt böneliv? Och först trodde jag Gud drev med mig. Att Gud skrattade upp i himlen. Och så var jag inne i förkastet. Det fungerar ingenstans mitt böneliv. Så. Men sen efterhand började jag förstå att nej, men Jesus ställer frågan mycket kärleksfullt och han vill att jag ska svara. Och då börjar jag tänka, liksom, vad ber jag? Och så kom jag på det plötsligt. Vänta nu. Jag ber när jag går. När jag går så ber jag. Inte alltid, men väldigt ofta. När jag börjar gå, om jag är för mig själv, så börjar jag be. Och då kom tilltalet som jag har levt på sedan dess. Som jag tror var från Gud. En bönepromenad per dag gör dig pigg, frisk och glad. Inte riktigt den formuleringen, men ni fattar. Ja. Och ni vet, plötsligt det som nyss var dåligt samvete, var förkastelse, var självömkan, fruktan för Gud på felaktigt sätt. Det blev plötsligt, ni vet, tjuff. Det blev en gåva, det blev förväntan, det blev möjlighet, det blev längsel och det blev tro på att det här kan jag göra. Och sen dess har jag gått på en bönepromenad varje dag, i princip. Och i alla fall, nu när jag var i Uppsala, ni kommer ihåg, vi är tillbaka på kyrkomötet. Och vi hade fått fri tid. Och jag fick en längsel att jag skulle gå där jag brukade gå bönepromenad när jag studerade teologi i Uppsala. Jag skulle få gå den rundan i skogen som jag inte hade gått på kanske 15 år. Och jag fick en väldig förväntan. Och ni vet, på väg mot skogen så bara sån glädje. Och ni vet, jag hade redan manuset klart. Jag visste precis hur Gud skulle tala.
Det skulle vara väldigt fridfullt. Det skulle vara tyst. Jag skulle höra fågelsången. Jag skulle ha Bibeln. Och så skulle jag gå runt där på min bönepromenad. Och så närmar jag mig skogen. Och innan jag säger något mer vill jag säga, jag älskar barn, okej? Okay? Jag älskar barn, så det ska ni veta. Det gör jag verkligen. Så det är liksom inte barnen som är problemet egentligen. Men när jag närmar mig skogen, på liksom, ni vet, många hundra meters avstånd, just skogen jag är på väg till, hör jag ett oväsen komma från skogen. Hundratals barn! Och ni vet, jag börjar bli sur. Och så kom jag in i skogen. Och ni vet, där är jag, överdriver inte, flera hundra barn. Ni vet, ålder typ 10-12. Den här stillsamma åldern. De springer runt och krockar med varandra helt förvirrat från alla olika håll och kanter. En del i grupper, en del en och en. Och ni vet, jag börjar bli jättesur på Gud. Här har du lett mig till den här skogen. Du skulle ju tala här i den här skogen. Det är ju liksom förstört. Men till slut lodde den helige ande igenom. Och så sa han till mig: Hans, titta på vad de gör. Och då börjar jag ana att, vänta nu, det här kanske är från Gud. Han kanske vill tala på ett annat sätt än jag hade tänkt. Och så märker jag att alla barnen springer omkring med en karta i handen. De håller på att öva orientering för första gången i sitt liv. Säger ni orientering? Och när jag ser dem, jag ser kartan och hur de springer runt, så börjar Gud tala om hans vägledning, hur han är min kompass, hur han vill leda mig, hur han vill tala nära. Och det kom massa bibelord och så talar Gud. Är ni med? Alltså, det är väldigt lätt i vårt Galileen att vi inte känner igen Jesus där han står på stranden. För vi förväntade oss inte att han skulle vara just där just då. Det var inte så vi hade tänkt. Och jag tror att det är därför apostlarna inte känner igen Jesus. De hade inte tänkt att han skulle visa sig just där och just då. Och då tänker jag att det är som att Gud jobbar i vårt liv och vill göra vårt liv mycket mer spännande. Jag lever en stor del av mitt liv så här: jag och så Jesus. Men det är mycket mer spännande att leva livet Jesus och så jag. Att vakna upp varje dag med en förväntan. Vad ska han visa sig den här gången? Så har vi då detta med Johannes som får hjälpa Petrus. Ingen först känner igen Jesus, men Johannes, han som har en profetisk gåva, han som kunde ofta se väldigt djupt redan i unga år, han känner: det är Jesus. Och så bara dunkar han på Petrus. Och så säger han ett enda ord, förmodligen på hebreiska. Han bara pekar. Säger han: Adonai. Adonai. Det betyder herre på hebreiska. Adonai. Det är herren. Och då gör Petrus någonting mycket märkligt. Jag vet inte om du har sett det i texten. Han gör något mycket märkligt. För han är i båten. Han är cirka 100 meter från land. Och det står i texten att han tar på sig manteln. Och så kastar han sig i vattnet. Det står verkligen i grekiska ordet ballo. Han kastar sig i vattnet. Och de andra apostlarna måste bara titta på honom. Först tar han på sig manteln. Och sen hoppar han i plurret. Och då tänker jag att där har vi Petrus. Jag tror det här visar, vet ni, att Petrus hade blivit förlåten. Han hade mött Jesus. Men det hade blivit en ny brottning för honom. Djävulen, han är dödsdömd men inte död. Han är bara en dålig förlorare. Jag brukar ju säga att djävulen vet, ursäkta, bättre än de flesta kristna att Gud är allsmäktig, att Jesus är den enda vägen till Fadern, att Bibeln är Guds ord och att Jesus redan har vunnit segern. Det är bara att han hatar allt det där. Och ett av hans namn är Satan, åklagare. Och jag sa, tror jag, redan förra året när jag var här,
att en sak som Satan vill göra med dig och mig, han är bara en dålig förlorare, han har inte rätt att göra det, men han är lögnens fader. Och en sak han försöker göra med dig och mig, det är att han försöker ge oss, och nu tror jag har lärt mig ordet kink, eller hur? Att vi fastnar så här. Jag berättade förut att jag fick en gång kink. I 3 dagar såg jag inget utom mig själv. Det är väldigt långtråkigt. Och när vi fastnar här så försöker vi göra oss själva mer heliga och rättfärdiga. Och vi märker när vi tittar på oss själva så här. Och så ljuger Satan också. Så försöker han få oss att tro att vi har ingen ny människa. Den heliga ande bor inte i oss. Vi är inte Jesu lärjungar. Utan han försöker tala om för oss att allt det som vi har är bara den gamla människan. Han har ju rätt på ett sätt att det finns en gammal människa. Det finns en negativ sida av mitt jag som inte helt kommer bort förrän jag kommer till himlen. Men det finns ju en ny människa. För varenda en som sagt ja till Jesus, amen, har blivit fylld med den heliga ande. Det finns en ny människa. Och Satan försöker få dig att tro att du liksom bara har den gamla människan. Det finns ingen ny människa i dig. Det finns ingen helig ande i dig. Och då blir det total förkastelse. Och kanske var det så att Petrus på något sätt, om igen hade det blivit en brottning. Om igen hade han börjat liksom titta ner på sig själv. Och han märker, jag har ju förnekat Jesus. Och han kallar ju mig till ledare en gång. Och visst, han har förlåtit mig. Och det var fantastiskt att möta honom. Men ja, kanske kan jag få fortsätta vara älskad av honom. Möjligtvis. Men han kommer ju aldrig kalla mig till någonting. Och sådär va. Och därför när han ser Jesus på stranden. Så tar han på sig manteln. För han vill skydda sig. Och samtidigt har han så stor längsel, längtan inne i hjärtat från den heliga ande. Så han kan inte låta bli att svara på den längtan. Så han skyddar sig, för han har fastnat kanske här. Men han kastar sig ner i vattnet och så drar han mot Jesus. Och jag tänker att det kanske är många här inne som är just där. Att du dels känner här på stämningen att det är underbart med lovsången. Och det är underbart med undervisningen. I alla fall andras. Och det är underbart med ni vet, gemenskapen. Och man börjar liksom ta emot. Man börjar våga tro på Guds kärlek. Man börjar öppna sig. Men så känner man, vänta nu. Hur ser det ut här egentligen? Eller hur? Och vi är duktiga på att anklaga oss själva. Vi är duktiga på att döma oss själva. Jag brukar säga, ibland behöver djävulen inte ens hjälpa till. Men så kommer han också och anklagar och säger kanske, ja men jag vet ju vad du tänkte för 2 timmar sedan. Jag vet hur du lever i ditt vanliga liv egentligen. Hur mycket har du egentligen läst Bibeln senaste halvåret? Hur ofta tjänar du Gud egentligen med ett rent hjärta och bara inte för att få uppmärksamhet av andra? Du är en hycklare. Och så är det lätt att fastna här med manteln. Men Petrus, han följde ändå sin längtan. Och gick mot Jesus. Och jag tror ordet från Guds hjärta till dig idag är att Jesus älskar dig så mycket mer än du kan förstå. Och han bara inbjuder dig att komma till stranden, att komma till honom. Och så när Petrus gick i land på stranden. När Petrus gick i land på stranden. Det första han får se. Det är en eld. En eld. Och det används ett grekiskt ord för den elden. Johannes använder det. Det ordet finns bara 2 gånger i hela Nya testamentet. Och det är ordet anthraka. Kan ni säga anthraka? Ni kan grekiska flytande. Och anthraka, det ordet betyder glöd, hög, glöd. Säger ni glöd? Och ni vet, kan ni gissa? På vilket annat ställe i evangelierna hittar ni det ordet? Ni har säkert helt rätt. Alltså på själva platsen där Petrus förnekade Jesus. Där och bara där används ordet anthraka i Nya testamentet. Det var vid en glöd som Petrus vände ryggen till Guds eld och kompromissade med sanningen.
Nu har Jesus fört honom tillbaka till samma eld, till samma glöd, till Guds hjärta. Och signalen är väldigt tydlig. Nu Petrus, nu får du en chans igen. Och så skulle jag be att vi läser sista delen av texten. Vers 15, och vi stannar, jag tror vi kortar lite grann där. Vers 15 till och med vers 17, tack. Det Johannes använder sig av här, det var att det fanns tre grekiska ord för kärlek. Och här verkar det tydligt att Johannes rangordnar de orden. Och division 1, säger ni division i fotboll? Ja. Division 1, det är agape. Agape, det är Guds fullkomliga kärlek. Det är den perfekta kärleken. Den kärlek som är som ett vattenfall. Den bara flödar och flödar och flödar och flödar. Det var den kärlek som drev Jesus upp på korset. Nästa grekiska ord är phileo. Det blir prov på det här efteråt. Och phileo, det då står för en kärlek som är beroende av att få respons. Alltså kärlek som en vän. Man älskar en vän, men jag är beroende av att vännen älskar mig tillbaks. Det är division 2, phileo. Så division 1, agape, den perfekta kärleken. Division 2, phileo, som är beroende kärlek, bräcklig kärlek, men äkta kärlek. Och sen har vi division 3, och det är eros. Och eros, det är den typ av kärlek som man kan ha till Coca-Cola. Om du säger, jag dricker inte Coca-Cola, oftast är det inte reklam det här. Men om du säger, jag älskar Coca-Cola. Då bryr du dig inte om Coca-Colan. Utan du vill bara ha det för din egen skull. Så, agape, phileo, eros. Och nu tar Jesus med sig Petrus och oss på en vandring. Och så går han där. Och så säger han till Petrus, där de går, så säger han till honom: Petrus, agape. Jesus frågar Petrus, division 1, agappar du mig? Och så säger Jesus dessutom, mer än dessa. Och man kan översätta också det grekiska ordet mer än detta. Och hade det varit innan förnekelsen, hade det varit innan Petrus förnekade Jesus, då tror jag han hade svarat, jajamensan, jag agappar dig. Absolut, mer än dem, inga problem. Men nu har Petrus fått någonting. Och när du läste den här boken om brutna vingar, jag fick en annan bild när jag bad för er här i morse. Och det var som att när jag bad i morse påminde Gud mig om Jakob som fick namnet Israel. Jakob brottades med Herren och Jakob fick en krossad höft. Och han gick därifrån på en stav.
Han är den bättre, starkare gudsrelation än någonsin. Men hans höft, han hade en krossad höft. Varenda steg blev han påmind om beroendet av Herren. Och då känner jag att det kan vara så att det är många här inne där du har en krossad höft. Det har hänt saker i livet som har varit smärtsamma. Det har varit brottningar, det har varit kamper. Och mitt i allt det här, det kanske var så att när du började som kristen och dina första år så hade du jättestort liksom förtroende på dig själv. I Herren naturligtvis, ja, men det var du och Jesus. Liksom, ja, absolut, Jesus är med på tåget och det är han som fyller mig. Liksom, ho-ho, så. Och sen har kampen kommit. Och så kan det vara som att mitt i den här kampen så har du fått en krossad höft. Och du trodde du skulle dö på kuppen. Du trodde allting var slut. Och du fastnade ofta i nackspärr och förtvivlan över din egen synd också. Mitt i det här, mitt i kampen. Och mitt i det så vill Jesus förlösa det som fanns hos Jakob som fick namnet Israel. Det som Petrus får här. Nämligen en djupare relation. Där Gud själv säger till dig att det gör inget att du har en krossad höft. För då kan jag verka genom dig ännu starkare. Ännu mer. För det kommer en sån tid i ditt liv. Om du bara vill följa Jesus ska han verka genom dig starkare än någonsin. Och Petrus nu då. Jesus har ställt frågan. Agappar du mig? Och Petrus. Han tittar upp på Jesus. Och så säger han. Fileo. Alltså. Jag älskar dig. Jag älskar dig Jesus. Jag älskar dig. Men min kärlek är helt beroende av dig. Jag behöver din förlåtelse varje dag. Jag behöver din nåd varje dag. Jag behöver din läkedom varje dag. Jag kommer att synda igen. Jag kommer att göra misstag igen. Jag har börjat förstå det nu att det blir inte helt perfekt förrän jag kommer till himlen. Jag behöver dig, men jag älskar dig. Det är det han säger. Och då vänder sig Jesus om till Petrus. Och jag tror det är bara, ni vet, det är Guds egen kärlek. Det är Guds egen barmhärtighet. Det är Guds egen renhet. Och så säger Jesus till Petrus. Föd mina lamm. Och jag tror Petrus, när han fick höra det. Jag vill inte bli sentimental, jag gillar inte det. Men jag tror tårarna bara. För han förstod att Jesus visade honom. Det som står i Guds ord. Att Gud tar inte tillbaka sina gåvor och sina kallelser. Jag tror att den onda har försökt få många här inne att tänka så här. Okej, visst, du är kristen. Underbart. Absolut. Och du kan fortsätta tjäna Herren. Men du har gjort så många misstag. Det är så mycket som har gått snett. Så att från och med nu så blir det liksom bara den helige ande light. Är det bibliskt? Är det bibliskt? Nej, det står i Romarbrevet. Gud tar inte tillbaka sina gåvor och sina kallelser. Jag tror Gud vill skriva det ordet djupt i ditt hjärta. Och jag ska strax stänga här nu. Men jag tänker också på att vi tänker ofta bara på Petrus. Eller hur? Men tänk på Jesus. Han är Gud och människa på samma gång, ja. Han är mänsklighetens försonare, ja. Han är den som har skapat galaxerna, ja. Han är den som kommer komma tillbaka, ursäkta, på himlens moln i ära och härlighet, ja. Han är alltings kung, ja. Men han älskar dig på riktigt. Och det betyder att det betyder någonting för Jesus när du ger honom, din respons. Jag tror Jesus längtar efter att du ska säga tillbaka till honom frimodigt. Det grekiska ordet frimodigt betyder säga allt. Och det står i Hebreerbrevet 12 att vi kan, eller 4 förlåt. Hebreerbrevet 4 att vi ska frimodigt absolut vittna för människor. Underbart. Men det står också att vi ska vara frimodiga inför Jesu tron. Alltså säga allt. Och just det här med han är agape.
Och vår kärlek är beroende av hans. Och just därför kan vi som Petrus frimodigt, för många här inne kanske första gången på år som du frimodigt på grund av det här kan säga till Jesus: jag älskar dig. Och ni vet, jag har 3 barn, jag har redan berättat om det. Och det är med slutet här nu. Jag har 3 barn. Och Jonathan, min äldste son, han föddes då 1994. Och ni vet, jag var ambitiös pappa. Så vi skulle be aftonbön varje kväll. Från det att han var nyfödd. Ja, vi hade en ordning för aftonbönen. Så vi sjöng lovsång inne på hans rum. Där han låg då. Så sjöng vi lovsång. Och så bad jag. Och så avslutade jag med att säga till honom, precis när jag skulle lämna rummet på slutet av aftonbönen, sa jag till Jonathan, han låg nyfödd i vaggan: pappa älskar dig. Och så gick jag ut. Ja, han svarade inte. Och så gick månaderna, och jag kommer aldrig glömma det här, så blev han strax över 1 år. Och som vanligt då så sa jag till honom när jag gick ut, hade haft aftonbön: pappa älskar dig. Och så stängde jag dörren. Precis när jag stängde dörren så har jag han kanske var 1 år och 2 månader, något, inte mer, så har jag en kristallklar röst som säger till mig: jag älskar dig också, pappa. Är ni med? Jag tror Jesus har längtat så länge att många här inne frimodigt på grund av Jesu nåd, han agappar, du fileo i relation till honom. Din kärlek är inte lika fullkomlig som hans. Nej, absolut inte. Du behöver Jesus förlåtelse varje dag. Absolut, så är det. Men just på grund av det så uppmuntrar texten dig här frimodigt. Jesus fråga till dig när du kommer till den här konferensen. Är inte hur mycket har du läst Bibeln? Det är jättebra att du läser Bibeln. Fortsätt ännu mer. Det är inte hur mycket har du vittnat för andra? Det är jättebra. Fortsätt ännu mer. Men hans fråga till dig, det han verkligen längtar efter, hans hjärta för dig, det är att han längtar efter ditt gensvar på hans kärlek till dig. Så han ställer frågan till dig: älskar du mig? Älskar du mig? Och jag tänker den här morgonen att vi skulle få en möjlighet att komma fram här. Om vi tänker att det här är som stranden, skulle vi få en möjlighet att komma fram här och bara vara lite grann inför Guds ansikte här. Och så ber jag förebedjarna att liksom komma bakifrån och lägga händerna på ryggen på den som vill vara här bara en liten stund tillsammans med Jesus på stranden, där Jesus får tala ut till dig hans kärlek till dig och din kallelse att vara en herde för hans får. Och kunde vi göra så här, vi ställer oss upp bara, första lovsången. Vi har lovsångsteamet här. Och så vill jag bara välkomna dig fram. Du som känner att du skulle vilja komma fram och bara vara en liten stund här på stranden. Att bara vara en liten stund inför Herrens ansikte. Att bara komma fram här. Bara komma fram och bara vara en stund. Bara inför Herren här. Bara vara en stund inför honom. Bara säga till honom: jag älskar dig Jesus. Jag älskar dig Jesus. Och så ber jag förebedjarna att ni går runt och bara lägger händerna på ryggen när människor kommer fram hit. Bara för att få säga sitt: jag älskar dig Jesus. Jag tror att det här förlöser någonting i våra liv. Det är någonting som smälter. Det är någonting som lossnar. Det är någonting som bara förlöser en frimodighet till både Gud och våra medmänniskor. När vi bara kan vila i just det är Jesus kärlek. Hans agape, så får vi fileo. Jag bara ber. Fader, vi bara tackar dig för din kärlek. Tack Herre för hur du mötte Petrus. Tack Herre för att du bara om igen visar honom att allt är betalt. Tack för att du bara inte tar tillbaka dina gåvor och dina kallelser, utan det kommer på nytt och det kommer på nytt och det kommer på nytt. Och tack Herre för att du bara helade Petrus, du förlöste honom. Han fick en tro på din kärlek. Och tack också för kallelsen att vara en herde för dina får. Den kallelsen som du bara ger till oss, till en trasig värld. Jag bara ber dig helige ande att du bara kommer till varje person som har kommit fram här nu. Det är så många här framme nu. Du ser det här. Det är så många här framme. Och du ser att det finns mycket smärta. Men mycket glädje också. Jag bara ber dig Jesus, utgjut din helige ande just nu.
Jag bara ber dig att de ska få känna varenda en som står här framme. Att det är precis som att de var Petrus, de står där på stranden med dig. Och du bara ställer frågan, älskar du mig? Älskar du mig?